Jakob Paul, först av allt hjärtat lockar vi Signon. Tack för det. Till spalt mot Chile där och vad helt du själv om dysten? Jag vet inte, det var en fin dyster. Vi fick vägen väl rycka och hade 4 mål som 20 minuter kvar så det var vägen som kort väl det som det leder få vägen. Hon är inte så god sen dysten här så det har gått att få en rygg där. Där kommer sen ut att dysten mot Sätten Hållage och början av Sätten Hållage. Vad gör det för att släppa in där? Jag vet inte, alltså, vi stramma upp att det vägen där vi blev ganska synd bängde ju allom det där börja största bara Atlantisten och det är spänt handbollsspel för det så men vi måste bara rönna på att en vägen efter till det som vi vunnit på det. Gå vägen. När de ungspelare släpper för mig att det är stort att spela mot en lag som Kindler som är i Eisnhavn. Ja, självande, vi är alla nästa men vi vill vinna spela och vi har inte väl det gröna så alltid det att vinna mot dem. Det är längt främst i kappens nu och här kan inte röra det kon. Kvän hade helst vill haft lite nu i finalen. Jag vet inte, alltid som så lugga mycket. Vi har vunnit ett linje rättliga grejt i år så att vi tackar KF som det ser ut att bli så. Vi har vunnit final för så det är att vi kunna göra efter. En affär till Signon och gå ut med framme. Tusen tack för det.